Ärade publikum, redan i mars året 1896 visades här i Linköping på Stora hotellet i dess konsertsalong. Inte bara de vanliga Skioptikonplåtarna utan också för första gången levande bilder med herr Edisons kinotofon. Levande bilder och den ibland livsfarliga konsten. Vår berättelse börjar med tre dramatiska möten med döden. Händelser som inträffade alldeles här i vår närhet. Under sina sista år vistades Joar Krotén mycket i Linköping där han utförde beställningsarbeten. En trött och ständigt fattig familjeförsörjare som i ett inhyrt rum här på Stora hotellet med resignerad handarskicklighet målar två planschliknande panoramer över stan. En utsikt över Linköping från Vreta kloster och en från Tannefors. Ett motiv som Krotén målat nästan 50 år tidigare. Den tid då han var friluftsmålare. Nu sitter han på sitt hotellrum och återger motiven med hjälp av några nyligen tagna bilder. Och ett livs fotografiska minnen. Ett liv som inom några sekunder ska släckas ut. Den bohemiske Didrik von Essen, vars klädsel och utseende avvek från flertalet Linköpingsbors, blev med åren allt mer utsatt för stadens ynglingars skämtlynne. Det blev en sport för dem att vissla efter honom. På eftermiddagen den 10 maj 1910 hade Didrik von Essen druckit sitt eftermiddagskaffe på Lindgrens konditori på Storgatan. På sin promenad hem kom han till Domkyrkogatan och hörde då någon som visslade. Han upptäckte tre ynglingar, vände om och gick mot dem. Visslingarna ökar i styrka. Von Essen drar upp en pistol. Ett skott avlossas. En av de klarast lysande stjärnorna på den nya seklets filmhimmel var Jon Bergqvist. Under sin 15 år långa Linköpings karriär var han verksam som fotograf, filmregissör och biografägare. En episod som kunde ha stoppat hans filmbana inträffade den 14 januari 1902 i hans ateljé på Borgmästaregatan 3. Hjälpredan och makan Frida Bergqvist var på väg att hämta bomull ur en garderob. För att lysa sig i mörkret tänder hon en tändsticka. Vad hon inte vet är att här också förvaras mycket eldfängt fotografimaterial. Hon böjer sig framåt mot bomullspacken. Med ens fattar en eld, hon försöker dämpa lågorna med händerna. Men det får endast till följd att också hennes kläder fattar eld. Hon skriker på hjälp och vacklar brinnande ur garderoben. Och nu berättelsen om tre bildmakare och nytänkande kreatörer årtiondena kring förra sekelskiftet. Deras kameraögon såg visionerna, men också verkligheten.